Alla är på väg någonstans. Till något eller någon speciell. Eller till ett viktigt möte. Där är någon som du känner igen. I ditt jobb åker du 850 km i timmen. Rakt genom luften. Högt och långt. Alltid i rörelse. Tillsammans med andra. Från en sann resenär till en annan.